I denna genomgång ska vi gå igenom hur man gör multiplikationsuppställningar när båda tal har två eller fler siffror. Och vårt första exempel är 23 gånger 13. Eftersom båda de här talen har lika många siffror så spelar det ingen roll vilket man skriver överst. Men precis som tidigare så ska de stå så att det bildas en linje i högerkanten. Det vi sen gör, det är att vi börjar med trean. Så nu så ska vi ta 3 gånger entalssiffran där uppe. Och 3 gånger 3, det är 9. Eftersom båda är entalssiffror så hamnar svaret också i entalskolumnen. Därefter tar vi 3 gånger tiotalssiffran. Och 3 gånger 2, det är ju 6. Och eftersom tvåan är en tiotalssiffra så blir svaret också ett tiotal. Nu är vi färdiga med trean och då går vi vidare till etta. Och det vi nu ska göra, det är att ta 1 gånger entalssiffran där uppe. Och 1 gånger 3, det är 3. Nu är det ju så att ettan är en tiotalssiffra. Så svaret på 1 gånger 3 måste stå i tiotalskolumnen. Alltså under ettan. Så trean skriver vi under sexan. Därefter så tar vi 1 gånger tiotalssiffran. Så nu tar vi tiotalssiffra gånger tiotalssiffra. Och då kommer svaret att bli en hundratalssiffra. 1 gånger 2, det är 2. Och eftersom båda siffrorna var tiotalssiffror så hamnar tvåan i hundratalskolumnen. Nu ser ju det här väldigt konstigt ut och vi är inte riktigt färdiga. Utan det vi måste göra nu, det är att addera de här två talen som vi har fått. Så vi drar ett nytt streck här och sätter ett additionstecken. 69, det var ju svaret vi fick när vi tog 3 gånger 23. 23, ja det var ju svaret vi fick när vi tog 1 gånger 23. Men eftersom ettan då var en tiotalssiffra så blir det ju 23 tiotal vi har fått. Och 23 tiotal är ju detsamma som 230. Så vill man så kan man sätta dit en nolla. Den påverkar ju ingenting när vi sen ska addera. Sen gör vi som vi brukar när vi ska addera de här siffrorna. Vi börjar från entalen och 9 plus 0, det är 9. Sen tar vi tiotalen, 6 plus 3, det blir också 9. Och i hundratalskolumnen så har vi ju bara en 2. Så då blir det en 2. Så svaret på 23 gånger 13 blir alltså 299. Vi ska ta ett exempel till. Här har vi vårt andra exempel. Och eftersom faktorn 143 har flest siffror så är det talet vi skriver överst i vår uppställning. 21 hamnar under och vi skriver siffrorna så att de kommer i en rad i högerkanten. Det vi nu börjar med, det är att ta ettan längst ner i höger hörn. Och den börjar vi multiplicera med entalssiffran där uppe. 1 gånger 3, det är 3. Och det skriver vi i entalskolumnen. Därefter tar vi 1 gånger tiotalssiffran. Och 1 gånger 4, det blir 4. Och det skriver vi i tiotalskolumnen. Och till sist tar vi 1 gånger ett hundratal. Och det svaret skriver vi i hundratalskolumnen. Det vi därefter gör, det är att vi går vidare till tvåan. Och tvåan, den börjar vi nu multiplicera med entalet där uppe. Två tiotal
gånger 3, det blir ju 6 tiotal. Och därför ska svaret skrivas i tiotalskolumnen. Därefter tar vi 2 gånger tiotalet i det övre talet och 2 gånger 4, det är 8. Eftersom det nu är tiotalssiffra gånger tiotalssiffra, då hamnar svaret här i nästa kolumn, alltså hundratalskolumnen. Och till slut så tar vi 2 gånger 1 hundratal. 2 tiotal gånger 1 hundratal. Och svaret hamnar då i tusentalskolumnen. Nu ser ju detta konstigt ut, utan det vi måste göra först, det är att addera de här talen. Och då gör vi som vanligt att vi börjar med entalskolumnen. Och här har vi bara en 3. Det finns inga ental i den nedre här, eftersom det var en tiotalssiffra vi multiplicerade med. Så det minsta man kan få då, det är ju ett tiotal. Så 3 plus inget, det blir 3. 4 plus 6, det blir 10. Och då skriver vi precis som vanligt vår minnessiffra där. Och sen har vi 1 plus 1 plus 8. Det blir också 10. Då skriver vi en ny minnessiffra här. Och nollan hamnar här. Och 1 plus 2. Det blir 3. Svaret på 143 gånger 21 blir alltså 3003. Innan du är helt färdig med läxan så vill jag att du som vanligt testar om du har förstått vad jag har sagt i genomgången. Och det ska du testa genom att försöka lösa de här 2 uppgifterna. Och när vi sen har matte i skolan igen så kommer vi att gå igenom lösningen på dem.